Hej och välkomna. Idag ska vi ta oss en titt på Sarpsborg. Och det ligger i Norge. Sarpsborg hade vid 2013 års utgång 53 800 invånare. Sarpsborg grundades som Olav den Helige, eller Olav Haraldsson, 1016. Och staden kallades till det började med först för Borg. Började staden allt oftare kallas för Sarpsborg. Förleden Sarp i Sarpsborg kommer av namnet på vattenfallet Sarp. Det betyder den som sväljer. I medeltiden var Sarpsborg centrum för det norska distrikt som låg öster om Oslofjorden, numera kallat för Östfold. Staden eldhärjades 1567 under nordiska sjukvårdskriget efter att svenskarna hade tänt på. Då bildades staden Fredrikstad vid utloppet av Glomma. Sarpsborg återuppstod senare och fick återigen stadsprivilegier 1839.
Tack för att ni tittat. Dela gärna filmen, prenumerera och ge filmen en tumme upp, så ses vi nästa gång. Hej!